det är de som är mest hemma när de är sjuka. Minst sjuka, det är kvinnor 55 plus. Det här kan man ju tolka på kanske många sätt. Man kan fundera på manfold knockar alla yngre män som ligger hemma och tycker som de suckar på soffan. Man kan fundera på åldersdiskriminering av äldre kvinnor. Det verkar ju slå helt fel här. Här har man ju väldigt närvarande medarbetare. Men jag börjar också fundera på det här med sjuknärvaro på jobbet. Och jag tänker jag servera dagens moralkaka. Men jag tycker att alla kan fundera ett par till innan de går supersnoriga och hostiga till jobbet nu i höst. Helt enkelt. Tack för att ni kom hit. Marike Boss, Kent Eriksson, Per Ivarsson, Anders Hjelmin. Själv heter jag Anna-Karin Sidberg.